sjukt härlig dag i byn. Se vädret. Helt strålande. Jag är faktiskt på väg att hoppa på tåget. Jag ska tillbaka mot Stockholm några dagar över helgen. Lite blandade, lite möten. Louisa fyller år, vi ska fira lite jul med familjen. Innan jag kommer ner hit igen om några dagar. Så en snabb visit mot Stockholm. Kommer inte filma så mycket där, men hoppa på tåget och dra dit i alla fall. Man ska kunna sitta så här smidigt på golvet. Det gör inte. God morgon, vi är i Stockholm. Har ju varit här 2 dagar som jag sagt. Och sen kom till Stockholm och varit jäkligt lugnt. Det behövdes vilas efter den här intensiva veckan och all åkning som var. Det kände jag så. Och det är klassiskt, när man väl börjar vila så känner man sig så jäkla mycket tröttare också. Är det skillnad när man bara kör på? Känns det som att man bara kan fortsätta. Men i Stockholm, jag åkte hit lite för Louisa fyllde år här nu, eller i torsdags, så firade hennes födelsedag. Och idag ska vi fira lite jul, tidjul med Louisas familj, som vi ska ner till Engelberg och fira jul där nere. Köpt lite julklappar, men annars bara hängt på stan och tagit lugnt. Men ska vi njuta av kaffen och så ska vi faktiskt iväg och träna snart. Taggad för träningen. Jajamän. Vad kör vi? Acid. Härligt. Jag har fått en fråga lite kring resande nu med covid och allt med resa till Schweiz. Det är ju lite stökigare för du måste ju ha PCR-test när du reser in. Och även testa sig när man väl är på plats när man kommer dit. Och sen, så för mig nu när man har resen kortare, det blir jäkligt många test. Men sen är det bra att man ändå kan resa. Men sagt, det kostar lite mer och det är lite mer meck. Men annars, vädret var ju fan timing på resan jag åkte. För nu när jag åkte hem, det ska skönt komma ner. För nu är det ju bara sol, så man missar ingen snö. Men som vi kommer ner kommer det vara ganska soligt. Och sen kanske kommer in lite snö igen. Men så bra timing då på att flyga iväg. Alla klappade mig. Ja. Inte. Nej, inte helt. Fan vad träningen var jobbig. Alltså jag blev riktigt sliten av den. Men nu på väg till julbord så kommer man ladda upp. Men egentligen, jag ska bara säga så här. Imorgon flyger vi tillbaka till Engelberg. Så jag tycker vi ses nere i Engelberg igen. Ska njuta av julbordet. Tillbaka till Engelberg nu. Och ja, ganska vitt. Vit morgon. På väg till Ski Lodge. Sedan kaffe med pappa. Sen är jag och pappa som ska upp och åka skidor idag. Och det ska vara sol för de här molnen. Men julvecka. Kommer lite lugnare vecka. Det är inte så mycket snö på en gång. Det kommer lite mysig åkning i solen. Men visar en pappa lite här i Engelberg. Och Louisa jobbar här första dagen i veckan. Sen blir hon ledig. Men som sagt, upp och åka lite. Skönt att vara nere igen. We'll be right back.
myser på här i solen på Brunnesidan i pisterna. Skönt, dimman eller molnen höll sig lågt. Så skönt att komma upp över. Så jag och pappa åker runt och myser lite i pisterna. Skulle ta en lunch i solen här snart. Fortsatt dimma och moln här nere. Det är mycket roare, man kan säga. Det är mycket varmare och skönare där uppe ovanför molnen. Men jag fick en fråga om GoPro 10. Lite vad jag tyckte om den efter jag köpt den. Så när jag kom till lägenheten ska jag berätta lite mer vad jag tycker om den. Kul att ha varit uppe och haft en ganska lugn dag, men ändå kommer man ner så blir man helt slut. Men det är lite klassiskt också när det är så här dimmigt här nere, lite mörkare. Man har varit uppe i solen, ändå varit ute rätt länge, så, ja, så blir man ju seg. Men i vilket fall, jag fick lite frågor om nya GoPro 10 som jag köpte precis och började använda. Det var vecka, ja, men nu när jag var nere förra veckan med första skidåkningen här, och jämför med 9. Egentligen, det mesta spesen man läser är ju att 10 är bättre. Men jag har ändå blivit lite förvånad. Jag trodde den skulle leverera lite, ja men ha scenen tydligare, en bättre bild och ja men jag vet inte, men jag har inte märkt så stor skillnad. Så frågan så här, ifall man måste uppgradera och köpa den nya, skulle jag säga nej. Och det, jag har märkt några saker också. Den här är ju bättre för man skulle, när man, du kan filma slow motion och lite sådana grejer i en bättre kvalitet, 4K, 120 frames per second och så vidare. Men det jag har märkt skillnad, jag får ju för mig att batteriet håller lite sämre. Det är ju samma batteri, du kan ju köpa till det nya ett ännu bättre batteri. Men så vet jag inte, eftersom kameran är ja, men lite bättre så kanske det drar mer batteri. Och ljudet, jag har ju, det har också fått mycket frågor om, ifall jag har en extern micke som är uppe på berget. Det har jag inte, jag tycker GoPro fångar upp ganska mycket. Dock förra veckan när jag var ute och filmade så fick jag lite problem med ljudet. Det var ju då ganska snöigt, så det kan vara att det fastnade snö i micken och så vidare, så jag ska inte döma den för mycket. Men jag tycker inte var det någon superstor skillnad, så det är inte så att man måste springa iväg och köpa 10 tycker jag, för man har 9. För man har någon av dem tidigare, där tyckte det var större skillnad. Men så bägge funkar ju väldigt bra, och jag är jäkligt nöjd med dem. Men framförallt ingen jättestor skillnad. Det är dock något jag gillar är, när jag köpte 10 så fick jag mer här fästet, och det är lite roligt. Det fästet är jäkligt bra, för det är något du kan fästa på, ja, men metall. Så du kan liksom fästa den på många ställen, likt så. Och det tyckte jag var jäkligt grymt när man var på gymmet och bara kunna smälla upp den på olika ställen. Men nog om det. Klassisk eftermiddag. Man är trött, men ska ut i längdspåren. Så det är det som gäller nu. Pannlampa med och ladda lite batterier. Så ska vi dra utåt. Som jag sa tidigare, det är riktigt ruckigt här nere, eller rått, i molnen. Men dags för längdpass, taggad, lite seg, ska jag dra på. Men jag tror faktiskt vi byter det här avsnittet här. Det har varit lite stökigt med resan mot Stockholm. Bara visa lite vad som hänt de senaste dagarna. Men det kommer mer skidåkning framåt. Och hörni, tack för supporten förra veckan på alla videor jag gjorde då. Sjukt tacksam för allt. Och in och gilla, kommentera och följ kanalen om ni inte redan gör det. Så ses vi senare, tja!